Okej, den här uppgiften har ni haft lite av den här i kapitel 2. Men okej, vi ser. Pia har ritat några rätta linjer där det gäller att y är lika med k multiplicerat med parentes x minus 2 plus 3. Samtliga dessa linjer går igenom punkten P. Vi ska leta efter den punkten. För att få m, om vi tänker på y är lika med kx plus m, då får vi m är lika med y när x är lika med 0. Alltså den här blir 0 hela. Så vi gör exakt samma där. Så vi får m när x minus 2 är lika med 0. Okej? Eller vi får den punkten, menade jag, inte m. Vi får den punkten där alla dessa punkter går. Det spelar ingen roll vad är det x, vad är det k blir. Okej? Så har vi x är lika med 2. Så det betyder är att så här. Spelar ingen roll vad är min x. Så den går igenom när genom 2 och 3. 2 och 3. Går igenom den punkten hela tiden. Vi ska prova. Så till exempel. K är 1 säger vi först. Så y är lika med 1 multiplicerat med x minus 2 plus 3. Så har vi x minus 2 plus 3. Så har vi x plus 1. Så går den. Och sen går upp en. Jag skulle kunna använda en annan penna så att ni ser. Den punkten där. Alltså m är 1 och sen går upp en. Ser ni att den går igenom den blåa punkten. Okej? Ska titta en till. Så att ni ser. I till exempel negativ 2. Multiplicera med x minus 2. Plus 3. Så har vi negativ 2x. Minus 4. Är plus 4. Plus 7. Så har vi negativ 2x. Plus. Jag har räknat redan. Så är det med min hjärna ibland. Plus 7 menade jag där. Okej. Så det betyder att den här svarta, 2, 3, 4, 5, 6, 7, den går igenom det. Och sen det ska gå ner två steg. Ser att den går igenom också den blåa punkten. Så den här punkten som vi letar efter, alltså 2 och 3. Och det är den som vi ska använda här nu. Vi har 2 och 3. Det är den som punkten. Så går igenom punkten 2. Alltså den här går igenom punkten. Så vi ska leta efter A, menade jag inte X. Så har vi 3. Är lika med 2 upphöjt till 2. Plus A multiplicerat med 2. Så har vi minus 4 där. Minus 4. Så den här är 0. Så har vi negativ 1 är lika med 2A. Genom 2. Genom 2. Så har vi A är lika med negativ en halv eller 0,5. Det var ingen ordning där. Jag gör ordning där istället. Så, det är lite bättre.